en podcast från Aftonbladet. Programmet presenteras av Prisjakt. Jämför produkter, priser och butiker. I år har vi flera gånger nåtts av nyheter om arbetsplatsolyckor. 2023 går tyvärr till historien som ett år med rekordmånga dödsolyckor på jobbet. 5 personer har omkommit i samband med att en hiss rasade från hög höjd på en byggarbetsplats i Sundbyberg norr om Stockholm igår. Det var igår morse som en bygghiss rasade från 20 meters höjd. Enligt Thomas Kullberg, ordförande för fackförbundet Byggnadsregion Stockholm-Gotland, var de omkomna inte anställda av huvudentreprenören vid bygget. Ja, 5 personer dog alltså i olyckan i måndags. Men det är fortfarande oklart hur hissolyckan inträffade. Hissbolaget Almiak har aldrig tidigare varit med om en liknande olycka och har skickat sina experter för att utreda vad som har hänt. Även statens haverikommission utreder olyckan, men den utreds också av åklagare som arbetsmiljöbrott innefattande grovt vållande till annans död. Hittills i år så har 52 personer dött i arbetsplatsolyckor. Förra året var den siffran 40. Arbetsgivaren är den som har ansvaret för miljön på jobbet, att ingen skadas, blir sjuk eller dör. Arbetsgivaren är också alltid ansvarig för de olyckor som sker på arbetsplatsen. Och följer man inte de regler och bestämmelser som finns så kan man bland annat straffas med sanktionsavgifter. Och det är Arbetsmiljöverket som gör inspektioner som ser till att just regler och bestämmelser följs, men också hjälper företag att se risker och brister i arbetsmiljön. Vad är de vanligaste orsakerna till olyckor på arbetsplatsen? Vilka branscher är mest drabbade? Och går det att undvika att olyckor äger rum? Ja, det här pratar vi om i dagens Aftonbladet Daily. Jag heter Jenny Ågren. Och jag har med mig Per Nylén, avdelningsdirektör och docent på Arbetsmiljöverket. Jag når honom över telefon och han börjar med att förklara varför det skett så många olyckor i år. Vi ser att det då var ganska lite lägre antal som avled på jobbet under 2020-2021-2022. Det är sannolikt så att pandemin har bidragit till att färre har vistat på sina arbetsplatser. Då är det också färre som har omkommit på sina arbetsplatser. Det var fler, om man tittar på 2010-talet, så var det fler som omkom än vad som gjorde då i början på 2020-talet. Men vi ligger faktiskt något högre än det brukar ligga nu i år, och då har vi fortfarande några veckor kvar på december. Varför inträffar de här olyckorna? Det är när vi har granskat då de som har omkommit akut på jobbet, så har vi sett att det i samtliga fall så är den riskbedömning som arbetsgivaren ska göra, lagstadgat krav på att göra riskbedömning, så saknas den här riskbedömningen, och riskbedömningen i sig har inget värde. Den ska naturligtvis följas av att man åtgärdar de risker man har noterat. Men att de inträffar beror till stor del på att man inte har gjort riskbedömningar och vidtagit de åtgärder som krävs för att eliminera eller minimera riskerna. Var skulle du säga att de här olyckorna inträffas oftast? De branscher som är mest drabbade är byggverksamhet, tillverkningsindustri, tunga maskiner. Stora risker där att fastna maskiner eller att få saker och ting i huvudet eller att krämmas i skylift. Det är transport och magasinering, och det är ju då lastbiltransporter. Och det är inte bara då att det är trafikolyckor, utan det är ju då i samband med lastning och lossning så har man ju då magasineringsdelar här. Att lasten lossar. Jag har en tragisk olycka när en ung man fick en ensilagebal på 350 kilo över sig och avled. Men även då att chaufförerna i samband med lastning och lossning klättrar på frak, och de klättrar upp på tankbilar och så vidare. Och det har hänt flera tillfällen att man då ramlar ner och slår sig så illa så att man avlider i fallet. Finns det på något sätt möjlighet att förhindra den här typen av olyckor? Vi vet att om det gjordes en korrekt riskbedömning och åtgärder, så skulle vår bedömning enligt
flera utredningar att de allra flesta dödsfallen i arbetslivet hade kunnat undvika. Jag läste också att många unga drabbas av olyckor på jobbet. Är det vanligare att unga och nya på jobbet drabbas? Jag har sett att just i år så har då åldern på de som har omkommit i arbetet som är under 24 år har ökat faktiskt dramatiskt. Det är 8 under 24 år som har omkommit i år. Och det brukar bara vara något enstaka tragiskt fall av någon som omkommer som är under 24. Så att vad det beror på kan vi inte säga. Vi kan inte se något mönster att det är något speciellt arbetsmoment eller att det är någon speciell bransch. Utan det är av någon anledning som vi självklart måste utreda närmare så har andelen riktigt unga, alltså under 24 år, det har ökat i år. Och vi kommer att titta närmare på det skärpan. Per, ni utreder de här typerna av olyckor på de ställen där olyckorna inträffar. Vad kan ni se har saknats? Ja, det vi har sett är att riskbedömning och åtgärder har saknats i alla de fall som vi tittade på. Arbetstagare som omkom 2018 och 2019 så saknades det i samtliga fall. Och om det fanns något så var det en klart undermålig riskbedömning. Har det blivit någon förändring genom åren? Finns det några faktorer eller är det risker som har ökat på arbetsplatser? Vi har sett att det finns en arbetslivskriminalitet som har ökat ganska drastiskt. Och där har vi då exempel på företag som väljer att jobba på ett rent livsfarligt sätt. Man låter arbetstagarna jobba utan fallskydd vid takarbeten. Och till och med så syns att man säger att om Arbetsmiljöverket skulle komma och upptäcka det här så vi vet att vi åker på en sanktionsavgift. Men vi betalar den för att vi tjänar på att vi kan jobba så mycket snabbare utan fallskydd så att vi kör på utan och netto så kommer vi att tjäna pengar även om vi då och då får betala en sanktionsavgift. Den typen av arbetskriminalitet är oerhört cynisk och det kan förmodligen bidra till att man jobbar på ett livsfarligt sätt. Där har vi sett en ökning vad gäller kriminaliteten. Man lägger låga anbud och sen så tjänar man pengar på att jobba på inte följa lagar och regler. Vi har ett stort arbete nu tillsammans med 8 andra myndigheter mot arbetslivskriminalitet. Bland annat polisen, åklagarmyndigheten, Skatteverket etc. Vilken är den vanligaste arbetsplatsolyckan och vad kan man göra för att förhindra att olyckorna sker? Vi pratar mer med Per Nylén om en liten stund. Du har väl inte missat att NHL pågår på andra sidan Atlanten? Hos Unibet ger vi dig schyssta odds och hundratals spelmöjligheter på världens bästa hockeyliga. Dessutom kan du se alla NHL-matcher hos Unibet. Allt du behöver är pengar på ditt konto. Unibet, stolt partner till NHL. För dig över 18 år, stödlinjen.se. Tired of ads barging into your favorite news podcasts? Good news. Ad-free listening on Amazon Music is included with your Prime membership. Just head to amazon.com/adfreenewspodcasts to catch up on the latest episodes without the ads. Enjoy thousands of Acast shows ad-free for Prime subscribers. Some shows may have ads. Per, vilken är den vanligaste olyckan på arbetsplats överhuvudtaget? Det är den mest drabbade branschen är ju bygg. Det handlar om att ramla från hög höjd, men även då att man kan snubbla, man kan falla igenom någon som har tagit upp hår i bjälklaget för att det ska komma en trapp där och så har någon lånat den här skivan som skulle täcka håret, jag ska bara. Och det är ofta ganska mörkt på byggarbetsplatser så att det inte alltid man noterar de riskerna som finns. Klämolyckor, fallolyckor, ja, det är de som är vanliga. Är det alltid arbetsgivaren som är ansvarig för olyckor på jobbet? Ja, arbetsgivaren har det 100% ansvaret för att arbetet sker på ett sunt och säkert sätt som det står i arbetsmiljölagen. Arbetsmiljöverket ska självklart bidra med information och med råd och stöd. Även då att vi inspekterar och kollar upp att man faktiskt gör de här livsviktiga bedömningarna vad det gäller risker och att man vidtar åtgärder. Men det är arbetsgivarens 100% ansvar att arbetsmiljön
är korrekt och riskfri. Och på vilket sätt kan arbetsgivaren straffas för den här typen av olyckor? Det är om en inspektör upptäcker att man inte följer lagar och regler, så får man ett påpekande, och det kommer då bli en senare ett krav att man ska åtgärda detta. Då får man en viss tid på sig. Men det är inte belagt med någon sanktionsavgift idag att arbetsgivaren får en ekonomisk kännbar konsekvens av att inte uppfylla våra föreskrifter gällande systematiskt arbetsmiljöarbete. Till skillnad då från till exempel den som jobbar utan laserskyddsglasögon, så åker man på en sanktionsavgift mellan 40 och 400 000 kronor. Då kan man ju jämföra det med att risken att förlora ett öga med att faktiskt avlida på jobbet. Så skulle det kunna finnas anledning att överväga om man inte borde ha någon form av kännbar ekonomisk konsekvens om man inte gör de här livsviktiga riskbedömningarna och åtgärderna. Hur mycket kan man förebygga att olyckor händer? Jag skulle säga att hade man gjort korrekta riskbedömningar, så är vår bedömning att man hade kunnat undvika det stora flertalet. Kanske till och med alla de dödsolyckor som vi har noterat. Det letar vi efter krok. Men vi jobbar ju för att man istället ska vara förekrok. Tänk efter innan, identifiera riskerna och minimera eller eliminera dem. Hur mycket är ni ute på arbetsplatser och pratar om den här typen av olyckor och hur man förebygger? Det systematiska arbetsmiljöarbetet är vår huvudföreskrift och portalparagrafen i vår portalföreskrift. Systematiskt arbetsmiljöarbete. Det är riskbedömning och åtgärder. Och det här kollas upp, skulle jag vilja säga, i princip i alla inspektioner, att man följer portalföreskriften. Vi når inte alla arbetsplatser. Vi når inte ens var tionde arbetsplats varje år. Kan du ändå känna att när ni når folk så förstår de vad ert arbete går ut på, att ni liksom får ett gehör för det? Absolut. Den stora majoriteten arbetsgivare är väldigt måna om sina arbetstagares liv och hälsa. Så att det är ibland okunskap, men vi måste ju jobba prospektivt. Vi måste jobba framåt syftande att vi då informerar om det här lagkravet. Och det är ju så att man är skyldig att känna till. Har man en verksamhet, yrkesverksamhet som man driver, så är man skyldig att känna till den här regeln. Jag skulle vilja lägga till en sak, och det är då, nu pratar vi om de som dör akut på arbetet. Det är cirka en person per vecka som dör. Det är 50 gånger fler som dör varje vecka av arbetsrelaterade orsaker, men de dör en långsammare död. De dör i cancer, orsakade av exponering på jobbet, de dör av hjärt-kärlsjukdom som kan vara både kemikalier, men det kan också vara stress, mobbing etc. Det kan vara svettrök, det kan vara stendamm. Så det är 50 gånger fler som dör en långsammare död än de som dör akut. Men för oss är de som dör en långsammare död på grund av arbetet, naturligtvis precis lika tragiskt och jätteviktigt att försöka sänka det antalet. Per, hur ser det ut framåt nu då? Går det att säga om det kommer bli bättre eller sämre? Ja, vi gör allt vi kan, och vi har ju en vision att ingen ska drabbas av ohälsa eller omkomma. Det är inte bara en vision. Jag ser det som en ambition att vi gör verkligen allt vi kan. Jag tror att om vi kan... Nu har det varit en väldigt stor uppmärksamhet i media på människor som omkommer i arbetet. Jag hoppas att det här gör att den allmänna kännedomen om vikten av att göra riskbedömning och vidta åtgärder, att den har ökat. Att vi framöver får en sänkning av antalet som avlider på jobbet i samband direkt på jobbet eller en långsammare död på sjukhus. Sist här, Per Nylén, avdelningsdirektör och docent på Arbetsmiljöverket. Jag heter Jenny Ågren och du har lyssnat på Aftonbladet Daily. Vi hörs snart igen. Hej då! Älskling, kommer du lagom till middag?
Du, hur gick löneförhandlingen idag? Jo, tack. Fixade en höjning med 400. Ja, okej. Alltså 400 000 för alla. Det är ju bra. Firar vi med lite efterrätt, va? Ett fackligt uppdrag på jobbet gör skillnad. För alla. Mer om hur på unionen.se. Tired of ads barging into your favorite news podcasts? Good news. Ad-free listening on Amazon Music is included with your Prime membership. Just head to amazon.com/adfreenewspodcasts to catch up on the latest episodes without the ads. Enjoy thousands of Acast shows ad-free for Prime subscribers. Some shows may have ads. Du har lyssnat på en podcast från Aftonbladet. Ansvarig utgivare är Lena K. Samuelsson.